Välkommen till Johanneskyrkan i Malmö. I Jesaja står det: Jag ger dem försagda mod, ger dem modlösa kraft. Söndagens tema är att växa i tro. Kanske känns det motsägelsefullt att vi just nu ska växa i tro. Nu när det är så mycket som står på paus. Ska vi då utvecklas och växa? Men att växa innebär inte alltid ståtliga grenar som dignar av frukt. Rötter kan växa utan att det syns. Och växten kan snarare handla om att rikta sig bort från skuggan än att egentligen bli synligt större. Också nu växer vi. Men kanske på ett annat sätt än vi är vana vid. Också nu ger Gud växt till vår tro och vilar med oss, gråter med oss och gläds med oss. Gud, låt denna tid få innebära växt för oss. Hjälp oss så att din kärlek och kraft får rota sig i oss. Ge dem försagda mod. Ge dem modlösa kraft. Stärk alla som lider av oro och sjukdom, av sorg och rädsla. Hjälp oss att våga se allvaret och samtidigt också se det positiva. Var med varje person som på sitt sätt ger av sig själv och det den har. För att göra vår värld till en bättre plats. Låt din kärlek och nåd omsluta hela vår värld. Amen.